Jag tänkte introducera en liten övning, hammarövningen. Det här med hur ska man slå en forehand. Det kan jag göra på backhand också, men just idag pratar jag lite forehand. Det här att en hammare slår man ju ner. Ja, jag är inte med höger för mig, men armbågen här kommer från böjt läge till utsträckt läge när vi ska slå spiken. Och det är precis samma sak vi ska göra i squashen. Att när vi kommer in och ska slå ska armbågen sträckas ut här när vi träffar bollen. Därför att vi accelererar klubbhuvudet hela vägen ut mot sidväggen genom att sträcka ut armen. Och det här är någonting som är lite svårt att göra, speciellt för många amatörer. Och det tycker jag vi ska jobba på. Och hammaren kan vara jättebra övning. För vi börjar ju slå ner. Och här får vi bra timing på att utsträckningen sker när vi ska träffa spiken eller bollen. Och om man börjar rakt ner så vill man inte slå bollen rakt ner i golvet. Utan då börjar vi vinkla. Så vi vinklar 45 grader här slaget. Då börjar likna lite mer squash-sving, men vi slår ju inte ner så här fortfarande. Utan vad vi gör sen är att när vi är här, då vinklar vi upp racket. Så att racketytan pekar framåt, eller lite uppåt. Och då blir det liksom att om vi kommer med den här snea rörelsen här, så ska vi se att så kommer vi få en rotation i underarmen helt normalt. Så att här pekar den här ytan upp och här pekar den framåt. Där har vi rotationen. Så. Och det enda vi vill göra vidare, det är ju som proffsen, nämligen att när vi är bak med armen, böjd armbåge, så vill vi få en rullning så att den faller ner och pekar bakom mig. Alltså inte bakåt ditåt mot bakväggen, utan bakom inom. Här kallas inåt, det ut mot sidan, inåt. Så den pekar inåt här i nedsvingen och kommer ner här. Och då ser vi att armbågen kommer fram mot den här naveln här. Så armbågen kommer fram först och sen slår vi utåt. Och det här blir liksom att vi får rundningen inåt, ner mot axelhöft här. Sen så trycker vi ut. Så här är själva accelerationen, vi trycker ut racket. Och här får vi fart där. Istället för att en del kanske kommer mer ut här, så armen är rakt mot bakväggen. Och då får man en dragande rörelse. Då får man inte accelerationen i racket. Och man får inte det här stabiliserande. Så ja, jag vill inte göra det för långt. Men som sagt, om man kan få den här rundningen att vi får upp, ner där. Och det blir inte rakt bak. Utan det här blir lite mekaniskt stelt. Att man tar bakåt och framåt, bak, ner där. Så det ska ju vara som en liten strut, en liten cirkelrörelse här. Så om man börjar med den här cirkelrörelsen. Så, då kommer man ner här. Har böjd armbåge. Så trycker ut. Trycker ut racket. Accelererar racket utåt. Mot väggen, för vi kommer ner med huvudet ut. Där har ni riktig acceleration. Power. Där får ni, kan ni jobba. Pressa motståndaren. Vi kan prata vidare om ni är intresserade. Tack för idag.